rum. Men du, jag hade ju gärna sett att du kom hit för andra gången nu. Ja, det var väl meningen, men jag hörde dagens tapp. Men det är bara att satsa på nu. Så. Ja, det är bara att hålla in. Nu har du lagt ribban här och så ser du till att hålla i det här så går du tillbaka för fler seger. Jag känner det, hur? Absolut. Grattis till den här. Tack, tack. Det är en andra glas och en andra glas.
Hammarbyn 21-12, 22-1, 27-7, 28 och...
personligen att vi segerkramat på det här viset. Ja. Ja, det var det. Du tycker själv att det har gått lite tungt under helgen. Ja, verkligen. Ja, jätteskönt att ni fick ordning på grejen och när det väl gällde som mest och då de presterade som bäst också. Ja, du Anneli, är det något speciellt som du vill skicka något tack till för den här segern?
veteranrace. Så vi måste ju liksom, vi ser det rätt så bra ut. Jag kommer passa här när jag är ett år äldre, tror ni inte på det? Ja. Ja, det är skönt när vi hör det, så vi kan gå vidare. Det är jättesnällt för att påskynda hela processen. För det är så att jag lämnar efter att Chris...